Så vitt presidenten kan registrere, er det der kom det en replikk, og der kom det en til. Simon Rundgren får første replikken, og deretter Bertil Harder. Vær så god. Fru president, jag talar också på finska. Täällä on... President, det har redan tidigare nämnts att hållbar utveckling och säkerhetsfrågor är mycket närt förbundna med varandra. Alla vet att samtidigt som befolkningsmängderna växer globalt så på arktiska områden minskar befolkningen. Har ni någon synpunkt om det? Vad man borde göra generellt så att befolkningen kunde fortsätta att bo tryggt på arktiska områden och även växa där. Jag vill speciellt lyfta fram Grönland när det är fråga om den danska ministern här. Har ni möjlighet att trygga så att det finns arbetskraft även i Grönland så att naturresurserna kan utnyttjas där?